Tjenare, Sebastian här igen med en fortsättning på den förra videon där jag körde Eurotruck med Simon och Simon Rolin. Ja, och detta är alltså en fortsättning på den videon där jag alltså inte hann köra klart jobbet. Ja, man kan ju inte liksom avsluta mitt under ett jobb och sen inte, eller mitt under en video och sen inte göra klart videon, utan därför tänkte jag gör klart videon nu helt enkelt. Nu när jag har tid. Så det tänkte jag göra nu. Så vi kör. Jag kommer inte ens ihåg vart jag var någonstans. Men vi kör. Och just det, sen i slutet av videon kommer jag visa en annan grej som jag har köpt här. Eurotruck. Eller rättare sagt laddat ner från workshopen. Och så har jag ju köpt den i spelet då. Det får ni se sen när jag kör klart det här jobbet. Vi ser om jag... Där ja. Oj, nu är det framerate drop. Så det står härliga till. Okej. Starta. Kör vidare. Jävlar vad framesen gick nu. Vi kör färdigt. Det är för gott som det går. Fick jag lite pengar också från en anställd följare som jag har. Det var trevligt. Vi är uppe på 5 323 267 kronor. Jävligt. Nu ligger jag i omkörningsfilen, jag vet. Är jag verkligen i Frankrike nu? Det ser så ut alltså. Ja, jajamän. Jag är i Frankrike. Tror jag. Jo, det är jag. Måste jag ju vara. Man ser mycket tydligare på alltså, liksom där kartan när man ska påbörja ett jobb. Alltså när man väljer jobb så ser man ju var gränserna går för varje land. Det ser man ju inte lika tydligt i den kartan. Jag vet inte varför det var så dålig framerate just nu. Det fattar jag inte. Det är så inte jag blir påkörd i sidan. Det där såg väldigt nära ut. Ah, ja. Vi gasar på. Andra två, Simon och Simon Rolin, har kunnat tyvärr inte vara med i denna inspelningen idag, tyvärr. Kommer ju naturligtvis vara med i flera Eurotruck-inspelningar, så... Ja, det jag känner såhär, det... Visst, jag kan sätta och prata själv, men det är roligare att alltså, prata med någon annan, liksom. Kanske skulle passa på att sova här när jag ändå är här. Det är ändå roligt att prata med liksom någon annan. Det är ju, alltså när man inte kommer på någonting att säga. Då finns ju andra som pratar istället. Liksom. Det är ju fördelen när man pratar med andra. Sitter man så här själv så måste man ju komma på någonting att prata hela tiden. Men varför tankar jag? Det var ju så jag skulle göra. Ja, fick jag tanken lite lavant också. Så går det när man pratar och kör samtidigt. Det är inte alltid man tänker klart. Så ja. Ska vi ta den här lastbilen till Le Havre. Svänga av här borta snart, ser jag. Lika bra att blinka in där nu. Så man är i god tid. Titta, får jag mer pengar där? Det är det som är fördelen när man har anställda förare. Det är ju att man får pengar, alltså man får ju
pengar typ. Ja, alltså man får ju pengar typ hela tiden nästan. Eller inte hela tiden, men man får ju, alltså på ett arbete så tjänar jag ungefär 1 miljon. För att jag får pengar från mina anställda och så får jag ju pengar från mitt egna jobb. Så jag gör då. Så på det sättet så är det ju väldigt bra att ha arbetare. Alltså jag tjänar ju pengar på mitt egna jobb, så det är därför jag får tjäna ungefär 1 miljon per resa. Men det är ju då man lägger ihop de anställda. De anställdas, vad heter det, inkomster som jag får. Och så lägger man ihop mina pengar då, så tjänar. Så blir det ungefär 1 miljon. Sen så blir ju mer anställda man har, desto mer pengar tjänar man ju. Det är bra att anställa förare. Jag ser ju då på min lastbilsikon där att mina däck är... Det är längst ner på däcken så är det lite rödmarkerat där. Det är ju antagligen lite skador på däcken där då. Eller antagligen, det är skador på däcken där. Jag vet inte vad jag har gjort. Jo, nu minns jag. Jag minns att jag blev påkörd i sidan där av en annan lastbil, alltså förra videon. Kan det ha varit det som har gett lite skador? Kan vara bra om jag byter fil. Jag vet inte om det är som i Tyskland att det är plötsligt så är det en avfart här. Nej, det var det faktiskt inte. Det var bra gjort. Kanske inte ska lägga i omkörningsfilen här. Alltså jag försöker börja så här liksom tänka som på riktigt när jag kör. För att i och med att jag snart också ska ta körkort, alltså på riktigt då, så kan det ju vara bra att försöka tänka lite som om det vore på riktigt. När jag spelade in den förra videon så var det ju lördag. Eller ja, det var... vad heter det? Ja, natten till söndag var det ju då. Så det var ju egentligen... Jo, det var söndag jag spelade in videon var det. För det var ju på natten, men... idag är det ju... Nu spelar jag ju in... på kvällen där är det ju. Klockan är ju... Ja, 11 minuter över 8. När jag spelar in det här. Och det är onsdag idag. Så det har ju gått några dagar sedan jag spelade in den första videon där. Jag ska ankomma söndag 01.24. Är ju snart då, om dryga en timme ungefär, ska jag vara framme. Det var en rätt, alltså en rätt lång resa. Jag menar, hade jag fortsatt med, alltså, hade jag fortsatt spela in på, alltså, på den första videon där, det hade ju blivit en väldigt lång video. Alltså längre än vad den är nu, såklart. Plus att jag hade ju typ på till halv två på natten eller någonting. Och jag var ju ganska trött, vi alla var ganska trötta, så liksom, det var ju, det kändes ju bra att lägga ner inspelningen redan då. Nu såg jag faktiskt att min brorsa spelade Eurotaxinöter. Ja, vad ska man mer prata om när man ligger och kör lastbil? Finns inte så mycket man kan prata om. Det sa jag ju förut liksom. Det är det som är jobbigt när man sitter själv och spelar, alltså sitter själv och spelar in liksom.
Ja, det är så svårt att komma på vad man ska prata om. Jag kommer ihåg min första Let's Play. Han ångrar sig. Simon ska vara med. Då gör vi så här. Pausar vi och så ska vi fixa så att han kan vara med på Skype. Var har vi Simon? Simon. Där har vi han. Nu ringer vi upp honom. Simon? Ja, du är med. Du är med. Ja, hör man mig bra eller? Ja. Ja, fan. Du är med i inspelningen här nu. Okej. Jag pratade precis om att det är svårt att komma på vad man ska säga när man spelar själv, men nu har jag ju dig med så kan ju du ta över ibland. Kör du ett jobb nu eller? Ja. Jag är på väg till Svea rike. Jag är snart framme vid min destination här. Trevligt. Jag menar, hade jag fortsatt spela in på den första, alltså första videon så fan, det hade varit jävligt långt. Kommer det säkert bli nu också, men. För att när jag spelar in det här så har jag inte släppt den första videon. Så jag vet ju inte riktigt hur lång den är, men antar ju att den är jävligt lång. För vi satt ju ganska länge på att spela. Ja, det var i 2 timmar kanske. Nej, så länge tror jag inte, En men timme va? en timme tror jag minst. Så, stannar vi rödljuset här. Jag har inte ens köpt min egna lastbil än. Nej, just det. Du får ju, just det, du fick ju börja om hela på hela alltet. För att du glömde ju. Du var ute Ja, på. jo. Jag skulle, vad heter det? Gör en Installera ominställning. om, jag installerade om hela datorn för att den gick väldigt dåligt. Bluescreenade och höll på och så förde jag över de viktigaste grejerna liksom på en hårddisk jag har på 2 TB. Men jag glömde föra över liksom min profil på Eurotrack. Jag förde över alltså själva Eurotrack-spelet, men jag förde inte över profilen liksom. Så den försvann ju. Den profil jag har kört på i liksom mer än ett år. Nu får jag liksom börja om. Ja, det är lite surt, men samtidigt får man tänka att det, liksom, du hade ju 89 miljoner eller någonting. Ja, men nu får jag ändå kämpa igen. Ja. Jag behöver egentligen inte göra något jobb för jag tjänade så mycket på mina Nej, förare. precis, och nu får du ju liksom jobba igen. Så det, på det sättet blir det ju lite roligt, men Ja. jag kan ju förstå din känsla där. Det är ju lite Ja. surt. Nu ska jag försöka backa in där, men jag gör en liten. Jag tar ut svängen väldigt mycket för att jag ska försöka få in släpet däremellan. Se om vi gör som så att vi backar bort där. Jag tänker faktiskt ta upp den så jag ser lite bättre. Oh, Fredrikshamn upptäckt. Du är där ja. Eller jag har egentligen upptäckt den förut, men liksom nu har jag en ny profil liksom. Nu har jag liksom inte sett någonting av världen. Men du har kvar Vivla Stans eller? Ja, alltså man har ju kvar alla DLC, det är bara att profilen är ju borta.
Så alla svarade lastbilar och sånt, så hade vi borta liksom. Fan vad bra jag parkerar. Jag är faktiskt nöjd med mig själv. Fast det var ju ett svårt ställe att Det var ju det som var liksom det svåra med det här spelet i början, att parkera släpet. För liksom jag märkte på RQ, liksom säga alltså på Sverige, vad ska man säga, Skandinavien delset och Frankrike, att det är väldigt, vad ska man säga, mycket klurigare att parkera bilen. Det är liksom mycket smalare ställen man ska in på, liksom klurigare. Liksom, det blir lite roligare när man får en utmaning, så inte bara trycka på enter och parkera. Ja, Utan precis. man vill ju liksom försöka och klura sig in. Nu kom jag upp en nivå här. Nivå 30 elit är jag nu. Fan, vad nice. Ja, det Är det jag. högsta eller? Nej, jag var i level 34. Men det var, nej men alltså Det, vad är alltså det? jag tror att det högsta, alltså du, den högsta leveln är väl där du inte kan uppgradera något mer på Ja. dina grejer. Nu uppgraderar jag eco-driving och det är det enda jag har kvar. Alltså som jag kan uppgradera och Ja, hur. efter det här har jag två pluppar kvar. Så liksom, jag Har vet du. inte. Ja, men då är det. För jag tror jag hade en sån plupp kvar eller någonting. Ja. Eller så hade jag uppgraderat alla. Jag är ju i ganska hög level, men jag har ju inte så mycket pengar. Eller så mycket, jo jag har mycket. 6 miljoner, det är inte så lite, men alltså. I den här nivån kanske det är. För du hade ju 89 miljoner liksom. Du var ju level 34. Och jag har 6 miljoner, jag är level 30. Så liksom det. Jag tror jag var bland den högsta leveln, eller vad man ska säga. Ja. Sen vet jag inte om man kan, man kanske kan levela högre även om man har gjort färdigt de där grejerna. Det vet jag inte, men Nej. det finns liksom ingen mening med att levela längre då. Nej, precis. Nu så tänkte jag visa en grej här. Så jag har fixat till. Nämligen den här. Se om den kommer fram. Den där! En bil! Har jag fixat. Så testa den. Är du säker på att du vill överträda din dator? Jajamän. Och den här fick kunde man ju ladda ner från workshopen. Den här lilla bilen. Du har väl, nej du hade ju den Simon. Ja, jag har Den bytt om försvann. allt. Den försvann. Ja. Ja, nej men så, och den här, jag var uppe i över 200 i denna och volta av vägen. Så. Du kanske kan testa det igen. Ja, jag vill inte betala skadestånd igen som jag fick göra. Men så här ser den alltså ut och man kan ju lacka om den också. Jag har lackat den i blå färg. Det här ska ju då vara en Skoda. Så ja, men vi testar väl den här. Men den här bilen låter ju som en lastbil. Alltså, den låter inte som en bil riktigt. Fan, det är som huvudet här. Upp! Bromsarna är så jävla dåliga. Betala en liten tur. Men den. Nej, bromsarna de är ju för hjälpliga alltså. Du tvärnitar man så. Nej, jag ska testa. Oj. Men nu bromsar jag. Alltså jag tvärnitar, men den stannar ju fan aldrig. Det tar lång tid innan den stannar. Så. Men det var allt för den här videon och åh herregud vilka dåliga bromsar. Ja, men vad fan.
grönt, rött på mig och så blev det grönt precis efter. Tack för det. Men det var allt för den här videon och ta mig gärna upp om ni tyckte om det och ja, vad mer kan jag säga? Ha det gött så länge. Ha det gött. Ha det gött. Hej.